Hej allihopa och välkomna till Backmans Garage. Idag så kände jag för att göra en tvättvideo. Jag tänkte dela upp den i två delar. Vi kommer användas av Törshine-produkter. Så jag tänkte att idag så kör vi en utvändig tvätt och nästa vecka så kör vi en invändig tvätt. Så häng gärna med på det. Jag tänkte att vi tar och går igenom det jag har köpt här. Och jag har ju köpt Purify S som är ett keramiskt shampoo. Vi har Refract som är en keramisk quick coat. Sen har vi även Apex Plus som är en gloss booster, en quick detailer kan man säga. Och sen har vi då för det invändiga så har vi en APC som står för All Purpose Cleaner. Det ska bli kul att prova den, se hur den funkar. Sen har vi då Vision som är en glasrengörare. Se om det är något speciellt med den. Och till sist så har vi ett lite hårdare shampoo då. Det här är vanliga Purify, alltså inte Purify S. Utan den här ska vara lite mer close i denna. Så att vi tar den på V70 tänkte jag. Så kör vi den separat för den är väldigt smutsig den bilen. 740 är ju nyligen polerad så att... Det är därför jag enbart kommer använda mig av Purify S här. Men jag tycker vi tar och börjar med den här så spolar vi av bilen så ser vi hur det blir. Då ska vi se hur vi ska gå tillväga här nu då. Vi ska hälla en skvätt i hinken. 1-1000-ish. Ingen aning om vad 1-1000 i den här hinken är men det är väl ett par korkar kanske. Lite för mycket gör väl ingenting. Spola med högtrycksmunstycke i hinken för att aktivera skummet. Ja, det gör vi. Så vill jag bara klargöra att jag har gjort rent de här hinkarna riktigt noga. Jag har skrynklat ut den här så att jag... fått ut 99,9% av det som var i den här svampen innan. Så att vi börjar från noll liksom. Så där, då har vi tagit och riggat upp här. Vi har högtryckstvätten här. Kanske K7. Full control. Det här är också jädra skit. Jag vet inte vad Stefan Bergman och Jörgen Mervi snackar om. De har det ju lätt här i världen. Titta på mig. Jag har inte ens en slanguppvindare överhuvudtaget. Och den slangen är helt stel. Det finns inget lekande här någonstans. Inte där, inte här. Så du kan tänka dig hur roligt det är att rulla upp den här slangen. Det är helt hopplöst. Men nog om det. Nu har vi kommit fram till hur jag brukar göra med svamparna och grejer. Och jag brukar använda mig av två stycken hinkar. I den lite ljusare hinken, jag säger ljusare hinken för att jag är färgblind. Men i den ljusare hinken här kommer vi använda, här kommer vi ha tvättmedlet då. Och då gör man som så att man tar svampen, dunkar i här, tvättar bilen. Sen när du har tvättat bilen så dunkar du ner den svarta här, skrunklar ut den. Så att du får bort all smuts som är i svampen. Och sen när du känner att du har fått ut all smuts så dunkar du ner den blå igen. Skrynklar upp den så att du får i nytt tvättmedel. Och sen kan du gå på och tvätta bilen igen. Så där, då tar vi och kör igång. Jag vet att det inte är optimala förhållanden här idag. Det är väldigt, väldigt varmt. Vi har lite sol. Även om det kommer ett stort moln och skymmer den just nu. Så kanske det blir lite sol lite till och från. Men jag tänker att jag kör några kylvarv för att dra ner temperaturen på lacken innan vi sätter igång. Så får vi hoppas på det bästa helt enkelt. Sådär, då var vi klara med avspolningen här och som ni kan se så pärlar det sig inte jättemycket här. Men som jag sa tidigare, den här bilen har lite vax på sig och sånt. Även om det kanske inte är helt färskt. Men det ska bli intressant att se om det här blir betydligt bättre efter vi har tagit en liten tvätt på. Så vi tar och kör igång med tvätten på en gång. Lacken är ganska kall nu. Så det borde inte vara någon större fara. Jag tycker vi kör igång. Ja, det blev lite för hög vindvolym här. Vinden plockade upp och det blev lite brusigt i kameran så jag tänkte jag får lägga på en liten röst medan jag sitter och redigerar istället. Och då tänkte jag passa på att berätta lite om det här schampot. Första känslan när man använder det här schampot är att det är ingenting speciellt. Det känns ganska dött, det löddrar inte speciellt mycket. Det känns lite som att ta en blöt tvättduk och bara lägga den på lacken. Det känns inte så himla speciellt. Så mina förhoppningar var ganska låga, men det man måste göra är att man måste tvätta den så här lugnt och fint. Se till att täcka allting, använd hyfsat mycket, se till att det liksom täcker hela bilen. Och sen torka den ordentligt
Och sen måste du vänta. Och desto, det känns nästan som att desto mer du väntar, desto bättre blir det. Jag har aldrig varit med om det här innan, att det blir sån här skillnad på bara ett bilschampo. Men ett par timmar senare, en dag senare, det blir sån fantastisk glans. Man måste uppleva det själv. Det är jättesvårt att få ut det här på film hur bra det blir. Men ja, det är en helt fantastisk produkt. Jag kan inte säga något annat än att ni måste bara prova. Nästa gång ni köper ett shampoo, köp Tershine Purify S. Det rekommenderas starkt. Så där, då var vi klara med Purify S. Tvättat av bilen, torkat den. Jag ville bara se hur det här blir i sin egen produkt, om man säger, utan refrakten. Och jag tycker att det blev riktigt bra faktiskt. Blankt är det ju. Helt klart. Tog bort alla spår av pollen. Den har ju stått under det här trädet här, så att det har ramlat ner mycket sån här gegga. Helt klart godkänt. Men nu tycker jag att vi tar och blöter ner bilen igen och så provar vi Purify S. Nej, det är inte alls. Refrakten. Och jag tänker följa instruktionerna då och blanda ut den här 1-2. Så jag alltid i hälften vatten här. Och så ska vi ta och spruta den på blötlack och använda den som en wet coat helt enkelt. Jag tog alldeles för mycket. Herregud. Den här är jättedryg. Kan jag säga på en gång. Det här var det värsta jag varit med om. Okej, ni ska inte döma det här för hårt. För jag sprutade på alldeles för mycket. Det märks ju. Den är extremt dryg. Den här refrakten. Det hade jag ingen aning om. Jag var inte van vid det. Jag tänkte ju som att det skulle vara som Meguiar's Quick Detailer ungefär. Men det är ju inte. Men resultatet är ju riktigt bra faktiskt. Så vi fortsätter med hela bilen här. Vi gör så här att jag slänger snabbt på Opex Plus här på och sen måste vi börja packa ihop här för att det börjar snart att regna. Så vi hinner med att köra hur det blev efteråt.